Det finns ju många seminarier som har gett starkt intryck. Men jag tänker särskilt på ett som jag deltog på sätt och vis kan man säga i förmiddags. Som handlade, som är vår Chalmersavdelning för Food and Nutrition. Ann-Sofie Sandberg med flera medarbetare som beskrev hur man faktiskt genom blodprov kan mäta och se vad vi äter. Och därmed kan man också då, kan en läkare koppla detta naturligtvis till sjukdomar och så. Jag hade själv deltagit i studien och lämnat ett blodprov och det var med viss bävan jag klev upp på scen för att se hur det där såg ut. Jätteintressant och ganska tankvärt hur det faktiskt beroende på vad man äter, och i det här fallet var det kött, fisk, fullkorn och vegetabilisk olja som presenteras. Och ganska tankvärt hur det faktiskt i blodet då går att se vad man har stoppat i sig de sista dygnen. Och en jättepotential. Fantastiskt roligt att det är en Chalmersutveckling.